svartvitt med en detalj i färg. Kanske den första bildbehandlingseffekten du såg och verkligen märkte. För märks, det gör den. Mitt första möte var i rörlig bild, George Michaels video Faith. Mm. 1988, det var ett tag sedan, och då var jag 13 och tyckte det var det coolaste filmtrick jag någonsin sett. Det är en välanvänd effekt och jag skulle ljuga om jag sa att det är trendigt. För det är det inte. Men att välja bort det som effekt är inte samma sak som att välja bort kunskapen. Det finns två övergripande metoder. Den första är den de använde på George Michael 1988. På med klart färgade brallor. Samtidigt har du aktivt sett till att inget annat i bild är ens i närheten av samma färg. Efter det är bilden berövad från färg i alla färger, utan de blå busmidigt i alla program. I Photoshop är den enkla justeringen för nyans och mättnad. Så låt mig visa här. Jag tar Bild Justeringar, Nyans, Mättnad. Hade jag dragit i mättnad här hade hela bilden blivit svartvit så det vill jag inte utan det jag vill göra det är att säga de röda ska vara svartvita, de gula Ska vara svartvita. De gröna ska vara svartvita. Du fattar, de cyan, Svartvita. Magenterna. Svartvita. Om det nu fanns någon magent i bilden. Där är det! Effekten är klar. Men enkelheten är ju lite av en illusion. Om jag skulle ta den här bilden istället. Ja, men vilken söt hundvalp. Med ros. Tänk om rosen skulle vara i färg och hundvalpen i svartvitt. Ja, då tar jag den där effekten jag fick lära mig. Justeringar. Nyansmättnad. Tar alla andra färger, så jag kan jag bara börja underifrån. Magenter, kanske inte finns några i bilden. Blå, finns inga i bilden att tala om. Cyaner. Ja, det händer inte så mycket här. Den börjar börja bli svartvit nu. Då har redan räknat ut. Gult. Ja. Det börjar bli. De ja, röda då? Ja, alltså. Det går ju inte riktigt. Hunden är ju i princip färgad som rosen. Så då funkar inte den här effekten. att ta Avbryt. Så lättheten är en illusion. Så fort färgen du ska välja ut inte finns exklusivt, ja, då, då blir det antingen fruktansvärt eller omöjligt. Så den andra metoden är mer manuell samtidigt som den är vanligare. Då tar jag och gör bilden svartvit. Och sen målar jag fram färgbilden under. Och då får jag ta ett justeringslager. Lager. Nytt justeringslager. Jag kan ta den som heter svartvitt. Trycker OK. Här har jag mitt justeringslager nere i lagerpanelen. Jag har en mask till den. Mask säger vad som ska synas och vad som inte ska synas. Jag har en hel kurs om lagermasker på Moderskeppet du gärna får se som medlen. Och sen tar jag svart färg, en pensel och sen målar jag fram. Kanske att det behöver vara lite större pensel för den det här inte ska ta hela dagen. Sådär. Och eh, min superkraft som du ser precis där, är inte att måla innanför linjerna. Så jag tar och byter till vit färg. Och rätta till. och så där får du hålla på. Hoppa lite fram och tillbaka mellan svart och vit färg tills du har fått det så som du vill ha det. Sådär! Nu har även du förmågan att göra en detalj i färg, resten i svartvitt och på två sätt. Så vad ska du använda den här kunskapen till? Ja, det är lite oklart. Det finns en publik som kommer applådera som en häpen 13-åring 1988. Och det finns publik som kommer att fnysa överlägset kallt åt din triviala effekt. Jag tycker det är kul oavsett. Plus att jag är faktiskt vaccinerad mot meningslöst internetklagomål. Så hej då!